34-38 sa ula ska blanda en 8% saltlösning. Det vill säga 8% av vikten ska vara salt och resten ska vara vatten. Ulla tar 12 gram salt. Hur många gram vatten behövs? Så har vi 0,8 av hela är lika med 12 gram. Ser det. Jag kan göra så här. 100%, det vet vi inte. Så skriver jag x. 0,8%. Det motsvarar 12 gram. Man kan göra på det här sättet. Man kan göra så här. Man kan dividera. 4% det blir 6 gram. Det vill säga 100% blir 6 gram multiplicerat med 25. Då får vi 150 gram. Så då behöver vi 125 gram vatten. Därför 150 gram, nej inte 20. Det är inte 125. Subtraherar med 12 gram som är salt. Så har vi 138 gram vatten. Så, ska vi titta i den här nu då, i det här bemärkelsen. Om vi dividerar båda led med 0,8 så har vi x är lika med 12 dividerat med 0,8 så har jag 15 gram. Vad fick den där? 6 gånger 25. 12 gram, ja. Ah, hur fick jag? Ah, naturligtvis. Det är inte 0,8. Det blir 80%. Okej, Nick Agrian. Okej, 0,08 naturligtvis. 0,08. Så får vi 150 gram. Och då tar vi exakt samma som den här. Det finns ett annat sätt att lösa. Så har vi 100% motsvarar x, det vet vi inte. 8% motsvarar 12 gram. Så vi har x dividerat med 12 är lika med 100 dividerat med 8. Om vi multiplicerar båda led med 12 så har vi x är lika med 1200 dividerat med 8. Så har vi x är lika med 600 dividerat med 4, det ger oss 150 gram. Så vatten måste vara 138. Det är samma. Vi går tillbaka i den här.